lördagen sa vi adjö till Leif Loket Olsson som nu lämnar Bingolotto efter 8 långa år som programledare. Men lite till får vi allt se av Loket, för nu är han här med dragningslistan som gäller säsongens sista program. Och Bingolotto är ju tillbaka i höst igen, och då med programledaren Lasse Kroner. Men nu innan den första delen av dramaserien Saverna börjar kommer här Loket med dragningslistan och dessutom nya vinstchanser.